Kinesisk statlig media expanderar över hela världen men stoppas nu av människorättsgrupp startad av en svensk. Peking ökar sin kärnvapenproduktion, men hur mycket? Välkommen till Kina i fokus. Under de senaste åren har den kinesiska statliga medien CGTN utökat sin verksamhet till länder över hela världen. Men en människorättsgrupp har lyckats stoppa den expansionen. Gruppens grundare är svensken Peter Dahlin. En tv-operatör i Norge säger att de kommer sluta sända det kinesiska kommunistpartiets språkrör CGTN. Detta på grund av att kanalen fortsätter sända tvångsbekännelser. CGTN är i Kina känt som CCTV. Andra länder, bland annat Storbritannien, Australien och Sverige, upphör också med sina sändningar. I februari förlorade CGTN sin sändningslicens i Storbritannien. Kort därefter bötfällde brittiska sändningsmyndigheter CGTN med över motsvarande 2,5 miljoner kronor för att ha sänt tvångsbekännelser och partisk vinkling av prodemokratiska protester i Hongkong. Den Spanienbaserade mänskliga rättighetsgruppen Safeguard Defenders är drivkraften bakom mediekampanjen mot KKP. De har sedan 2018 lämnat in klagomål mot CGTN i flera länder. Gruppens svenska chef Peter Dahlin använder sitt egna vittnesmål när han anmäler CGTN till tillsynsmyndigheter för att sändningarna av CGTN ska upphöra. Dahlin har själv utsatts för CGTNs tvångsbekännelser inför tv-kameror. 2016 fängslade den kinesiska regimen honom och tvingade honom att bekänna brott han inte begått. Brott regimen kallar för äventyrande av statens säkerhet. Han tvingades inför kameran säga att han brutit mot kinesiska lagar och skadat det kinesiska folket och den kommunistiska regimen. Vid den tidpunkten drev Dahlin en icke-statlig organisation som hjälpte kinesiska människorättsadvokater. Efter att ha hållit Dahlin i en isoleringscell i 3 veckor förhörde de kinesiska myndigheterna honom i flera dagar. Dahlin säger att regimen också arresterade hans flickvän för att tvinga honom att erkänna, fast flickvännen inte var inblandad i hans arbete. And because the fact that I was a foreigner, I was treated a lot better than most other victims that I know of. I didn't suffer physical torture, for example. Most victims do. Han tvingades sedan erkänna sig skyldig inför CCTVs kameror utan någon rättegång. The journalist was given the same paper I had, and we just acted it out like a theater production. She read the questions, I read the answers. And we had a dozen agents of the Ministry of State Security standing around us in a half circle, constantly intervening. They speak slower, look sadder, look happier, change the emphasis. Den kinesiska regimen har också tvingat andra utlänningar att erkänna via TV. Det mest kända exemplet i Sverige är bokhandlaren och svenska medborgaren Gui Minhai, men även en britt och en anställd vid det brittiska konsulatet i Hongkong, för att nämna några. KKP har också använt metoden mot vissa grupper, såsom människorättsadvokater, aktivister, dissidenter, trosgrupper och etniska minoriteter. Dahlin säger att KKP använder samma strategi under pandemin. In the beginning of the COVID-19 or coronavirus crisis, there was a raft of these confessions appearing where people were forced to take back, hadn't spoken about the virus in a way that the party did not like. Statliga myndigheter i USA, Kanada och Frankrike utreder nu CGTN efter Dahlins anmälan. KKP tros öka sin kärnvapenproduktion, men hur mycket? Pentagon i USA anser att Peking kommer att fördubbla antalet kärnvapenspetsar under det kommande decenniet. Uppskattningsvis är antalet kinesiska kärnvapen drygt 200 stycken. Men i januari 2020 uppskattade Stockholms internationella fredsforskningsinstitut, SIPRI, Kinas kärnvapenarsenal till 320. Även chefen för USAs strategiska kommando varnar för att Pekings kärnvapen ökar i en aldrig tidigare skådad takt. Han säger att regimen utvecklar en ny generation kärnkraftsanläggningar. De kan producera stora mängder plutonium, ett ämne som kan användas för att tillverka ännu fler kärnvapen. Pentagon tillägger att den kinesiska regimen utvecklar snabba kärnreaktorer. Det betyder att den kommer att ha mycket plutonium till sitt förfogande. Den kinesiska regimen förväntas lansera sin första snabba reaktor år 2023. Tack för oss och på återseende!